Okej, okay. jag börjar om. Det här är lägesmått från tabeller och diagrammer. Så vi om diagram. Om ni ska kolla, det här är en tabell. Som ni ser, det brukar vara antal rätt och frekvens. Den här är vår uppgift. En trafikpolis frågade eleverna i en lågstadieklass om de visste vad fem olika trafikmärken betyder. Resultatet ser du i tabellen. Så, Så ser ni att det finns frekvens. Det finns antal rätt. Okej. Okay. Så om vi ska... Eh, hur många som har svarat rätt där. Ja. Uh, yeah. eh, det betyder det här att det, det finns två stycken som har svarat fem rätt. Här betyder att det finns sex stycken som har svarat fyra rätt. Är ni med? Därför att vi har fem olika trafikmärken. Här betyder att det finns fyra som har svarat tre rätt. Det finns två som har svarat två rätt och en som är svarat ett rätt. Okay. Han har ingen koll om man ser så. Så vi ska titta på den här då. Vad betyder en är lika med 15 här? Ja, precis det antalet som har svarat. Den där som är 15. Rita av tabellen och gör den klart. Vi ska rita av den. Vi ska multiplicera f av f gånger x där. Det är jätteviktigt att ni ska göra den här. Så vi har ju tio där. Alla fattar det? Och vi har 24 där. Precis. Den här f gånger x. Okej. Okay. Och vi har 12 där. Vi har 4 där och vi har 1 där. Och totalt. Vad blir det totalt? 36, 46, 50. 51, 50, okay. 1. Den här, vad är det för summa som vi räknat ut? Det var 51. Och nu ska vi titta på typvärde. Ni ska titta på när ni ska se typvärde. Ni ska titta på den som är högst. Här är svaret 3, Högst frekvens. Ser ni att det är 6 stycken som är högst. Men ni ska titta på här. Ni ska inte titta på frekvens, ni ska titta först i frekvens. Och sen ni ska titta vad som vi pratar om. Vi pratar om fyra rätt. Så det här är ett värde är fyra rätt. Fråga hittills. Okej, okay, jag fortsätter. Medelvärde. En, en gång till. Äh, allt är vi kommer ni ihåg? Tipvärde är den som mest. Den som förekommer mest. Då är det fyra som förekommer mest. Som jag, om jag skulle lista den här, så ja, det finns så här fem,

Fyra. Nej, inte fem. Fem är det bara två stycken. Okej. Okay. Den som är mest förekomma. Den som är poppis om man säger det så. Okej. Okay. Ja, nu är det medelvärde vi pratar om. När ni räknar medelvärde ni dividerar summan dividerar med N Alltså 51 dividera med 15. Alla fattar där. När, ni, när vi räknar medelvärde, ni måste dividera SA med N. Det är därför att ni, det är jätteviktigt att ni måste göra den här delen. Okay. Ja, och det är ungefär 3,4 rätt. Och med medianen då, vi har ju 15 så vi har 15 dividerat med 2 så har vi 7,5. Så om jag skulle göra här nu, den som jag har gjort här så har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, 7. Så jag har fyra som är medianen. Alla fattar? Mm. Jaha, <laughs> jag vet inte men, men den som jag har tagit nu är det exempel från boken. Om ni har inte märkt. Det är samma exempel från boken som jag har tagit nu. Mm. Och sen om vi har tid så kan vi kanske leta efter några som vi kan lösa själva eh, i boken, eller hur? Vi kan ta den sen. Men vi tar en till exempel nu då. Som finns i boken. Jag ska bara ta fram den. Ser ni att jag tog den. Här är det förklaringen. Exakt samma som jag har gjort. Jag har förklarat. Och det här är en till, ett till exempel som finns i boken. Jag tar den. Och sen löser vi några exempel också i boken. En kanske från lite. Är enkelt och sen lite svårare och sen de är svåra också. Så kan vi göra. Okay. Vi tittar här nu. Så diagrammet visar resultatet av. Ett antal kast med en sexsidig tärning, vilket är tydligt värde. Så ser ni redan vad som är poppis. Den är. Fyra. Hänger du med? Bra. Så det är ju typvärde, det är det fyra. Eh, fyra, antal kast med sexsidig. Fyra, alltså den som är, den är fyra prickor. Fyra prickor. Som är typvärde. Det vet inte jag, kanske det är inte balanserat den här. Okej. Okay? Det ska vara samma hela tiden. Okej. Okay? Nu är det, om jag skulle göra så här, det skulle se ut så här, X så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och sen vi har frekvens. Är ni med? Om jag skulle göra som tabell. Frekvens har vi, i ettan har vi 3, i tvåan har vi 4, i trean har vi 2, i fyran har vi fem. I femman har vi tre igen. I sexan har vi tre. Och vi har en elikamed. Vi har tre, sju, nio, fjorton plus sex. Tjugo, va? Är det tjugo? Om vi adderar det här f som vi har gjort för innan. Ser ni at vi har adderat f. So vi fik en elika med 15. Eksakt sama som jag gör här nu. En elika med 20. Och sen jag skulle multiplicera f gonger x. okay? So jag har 3 där. 8, 6, 20, 15, och sen orton, Alla fattar?

53, 56 plus 8, 60. Nej det kan inte vara. 50, uh, 56 plus 8. 64 plus 6 det är det 70. Okej, okay. det här är vår S. A. Så medelvärdet är S. .O. genom N så har vi 70 dividerat med 20, det är ju 3,5 prickar. Okej. 3,5, alltså mellan 3 och 4 egentligen, men vi tar 3,5. Och medianen då, medianen, ni får ha en är 20. Så, Så vi har 20. Dividerar med två, då har vi det tionde tal. Och vad är det tionde tal? Vi har ett, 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 två, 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 tre, nej, fyra tvåor. Tre. Tre. Och sen vi har fyra, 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 fyra. Och sen vi har fem, fem, fem. Sen vi har 6, 6, 6. Så tionde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Då har vi de här två som är i mitten. Ja, men det blir fyra ändå. Eller hur? Så vi har fyra plus fyra är det åtta. Dividera med två så är det fyra prickor ändå. Så. Frågor. Ska, det viktigaste är viktigast att ni vet vad det är en och sen dividerar ni med det med två. Och sen letar ni efter hur den som är tionde, om det är tionde eller den sjunde om det är sjunde. Hänger ni med? Man kan se här nu om jag skulle skriva här i F. Jag har tre. Uh, tre plus fyra så det är det sju. Sju plus två, uh, då är det 11 redan där. Eller är nio, nionde. Eh, nionde ja, nio. Nio. Plus det här komplicerar jag lite och sen det här eh, plus 5 det är. Eh, fjorton. Ser ni att tionde kommer här. Det är tredje, det är sjunde, det här är nionde. Tionde kommer här. Och det är ju redan fyra där. Här, fyra. Om jag vill komplicera, men tänk inte på den. Det är bättre att ni skriver på det här sättet. Okay? Ska vi titta på några exempel som finns i eran bok. Jag har hittat den här som jag tittade medan jag har genomgångar. Den här 59. Så om ni öppnar eran bok i 59.

statistik är mest jobb. De är inte svåra att göra men det är mycket att göra i statistik. Jag tycker att den svåraste i hela kursen är geometri. Synd bara att jag tappade... Jag tappade... Eh, vad heter det? pappret är prov så jag, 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 jag har ingen. Ja. Men i alla fall, jag hoppas att ni har lärt er så att ni klarar den nästa kursen. Det är bara det. Mm. Case. Nej, det kommer jag inte tappa det. Det här är ju trean. Vi har ju treor. Ett, två, tre, fyra, fem. Så har vi feman där. Alla fattar det? Mm. Och sen vi har 1, 2, 3, 4, 5, också 5. Eller hur? Och fyror är 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 där. Och sexan är 1, 2. Och sen har vi Khoi Sam Er Tvok So Okay So En Er Shugi Kan Bi Rek Naum De Shugi Fem Ti O Sen Plus tio Yo tio De Ti Yo A ah, Shugi Men Yo Okay Viska okay. No Er At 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 re, at tita po frogor na first sa froga at first log po wad under check ningan kan hahandlat on but turni Jag vet inte faktiskt. Jag själv. Jag vet inte vad det handlar om. Det kan vara syskon. Det kan vara, siskon. Det kan vara eh, bilar. Vad som helst. Okay. Ah, inte riktigt. Inte riktigt elever. Därför att vi pratar om tre, ja? tre syskon, fyra syskon, fem syskon, sex syskon eller tre bilar, fyra bilar, fem bilar. Eller det kan vara tv, hur många tv man har hemma. Det vet inte jag, okej. Okay? Rita av... vad Lägenheter, wow! Eller rum, eller, oh, det är bättre, det är bättre. det, det bästa. Hur många rum man har i sin lägenhet. 3, 4, 5, 6, sju. Det var jättebra förslag. Ja? Nu ska vi rita av tabellen och skriva in de värden som saknas. Vi ska skriva nu. Här är det 15, 24, 25, 12 och sen 14 och sen adderar vi, vad tror ni var det? 40 plus 36, 76, 80, 90 hoppas jag. Ni får, ni får uh, titta också själva. adnt deret oke okay. derv clartne so her adnt heler so hvis katita putif derde dan some apoptosis der apoptosis so hvis katita po dar so risira oke okay. Som är typvärde. Och medelvärde, vad sa vi innan, medelvärde är SA Dividera med N. Ja, ja, ja. Det kan komma två typvärden, jättebra fråga. Det kan komma tre, det kan komma ingenting alls. Så typvärde är inte pålitlig Skriva två stycken. Ja, nej, ni ska skriva två stycken, till exempel femman här är sex också. Till exempel så skriver ni fyra och fem. Är ni med? Därför att bägge två är poppisar. Okej, okay. så vi har 90. Ja, därför att det här är poppis, den kommer mest. Om jag skulle skriva igen ian här, då har vi tre. tre, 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 och vi har fyra, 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 så det kommer mest. Eller hur? Så har vi fem där. Jag skriver ändå så att ni ser, så att ni ser fem där och den vi har sex, sex och sen vi har sju, sju. Mm. Bra, ni ska titta först på F och sen tittar ni på X. Okay. Nu ska vi titta på medelvärde 4,5 och sen vi har median som är. Vi ska titta hur många är det? Så vi sa 20. Så dividerar vi med 2. Det är tionde fortfarande som vi behöver. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och så har vi fyra där. Bra. Känns det bra nu? Känns det bra? Ska vi titta på en till kanske? Så att ni, ni känner er. Vi tittar på 64 i er bok. Ja? Det är det 64 är lite svårare. Den här är egentligen i är att det inte är inte så mycket sådana här är svårare. Det är bara den det samma nästan samma. Allting är samma. På något sätt. Men. Eh, ni måste bara komma ihåg hur man gör. Det är den som är viktigast. Ni måste komma ihåg hur man gör. Okay. Det tar jag här. Det kanske den som är svårast är att komma ihåg hur man gör. Därför att det är mycket att göra. Och ni kan bara komma ihåg den genom att göra mycket. Alltså repetera, repetera, repetera. Som jag sa innan, det är jättesvårt för mig att se med graf. Så jag brukar använda tabell ändå. Så jag skriver tabell här igen. Och sen vi har f gånger x. För mig är det lättare. Och jag hoppas att det blir lättare för er också att se tabellen än att titta på diagrammet. Okej, okay? så vi har här. Vi har 17. Nej, antal, förlåt. Vi har ett, två, 3, fyra, fem, sex, 7, 8. Och sen vi här. För. Nej! nej, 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 nej. Ja, ja, ja. Det är jag som hade fel. Det är jag som det fel. Det är 17, 18, nitton, tjugo, 21, 22, 23. Och sen vi har, för sjutton vi har fem, för åtton vi har åtta, för nitton vi har sex, för tjugo vi har två, fyra och sen två. Okay. sen vi kan titta på f av x då. 25, ah, 25, yo, gata, 144, yo, ah. 45, ah 40 di bawah 45, 45, hopas siog ada ada. Undra 44, hopas siog ada. Ah, 44 dar, undra 41, hopas siog ada ada. Ni får uh, hjälpa mig. 505, 44, 46. Ni får titta igen själva om jag har gjort rätt eller inte så att jag vill inte fortsätta om det är fel. Det är rätt. Allting är rätt. Ja, oh, 88. Ja, där är det fel. Men de stora siffrorna, är de rätta då? 18 gånger 8 är det 144. Okej. Okay. Och sen 19 gånger 6 är det 114. Vad bra. Då är vi klara. Här är det en. Vad blir det? Tio, tjugo, trettio, två. Räkna för er själva så att ni vet det. Om det är rätt. 622, vad bra. Okej, så Sugut vo float. so hurmo medlemar har kluben. are 34. Oke, ba? Okay, what are de? Orton. popis. Iska titadar. Medelåldern avrunda till tiondelar. Aha, ålder är det. Okej, okay. okay, så vi ska titta på. Med C här nu då, jag skriver C här. Så har jag eh, S. Punkt, punkt, A dividerat med N. Så har vi 622 dividerat med 32, vad blir det då? 19 19, ja det blir fyra då, därför att. 4 år, 18 år där. 19,4 fyra år. Därför att det är tiondelar, tiondelar, så där. Så en decimal betyder det. Okay, medianen då. Så medianen har vi 32 Dividerar med två. Så har vi 16. Ska vi titta var ligger sextonde nu då? Sjutton är det fem stycken. Hänger du med? Okej, okay. åtton, det är åtta stycken så har vi tretton där redan. Hänger du med? Tretton stycken redan. Alla fattar. Jag har 17, 17, oh, jag skriver det i alla fall. <laughs> jag trodde att jag skulle inte skriva. Och sen har jag jättemycket nu. Okej, okay. ett, två, tre, fyra, fem. Okej. Okay. Ja, därför är det är jättejobbigt att skriva allting som jag har gjort nu. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ser ni att det finns 13 där. Jag behöver till 16. Är ni med? Så jag har 19, 19, 19, 19. Så jag har de där två. Så det måste vara. 19 år som är. Medianen. Medianen är det svåraste för eleverna att förstå. Så ni måste träna på den här egentligen. Det är den som är svåraste för eleverna. Så Jag har gjort jättemånga exempel redan så jag hoppas att ni hinner och göra lite i alla fall. Därför att nu är det 9.15 i klockan. Eh, var är vi nu? Lägesmått från tabeller och diagram. Här har vi. Eh, Sidan 237 till 241. Vi har bara uppgifter 58 till 72. Vad blir det då? Hur många uppgifter är det? 14. 14 uppgifter. Det vi med hur många dagar. Idag, onsdag och sedan torsdag. Du dividerar med tre. Det här är bara fem stycken per dag. Så kom ihåg, vi har lektion på fredag.